Företagens styckekostnad, alltså enhetskostnad, beror oftast på hur stor volym man får. Det är inte så att man har konstant kostnad, utan får jag mer så kanske jag kan ge ett lägre pris. Det kan också vara så att jag är tvungen att ta ett högre pris för att jag har en begränsad kapacitet eller kostnaderna tilltar över att jag måste kanske hyra in extra personal när jag tilldelar så mycket. Och det här är då en osäkerhet som man lägger på i en upphandling när man beslutar sig för att dela upp den i syfte då för att stimulera konkurrensen. Så finns en trade-off här. Och det där problemet då som vi har försökt att lösa genom en upphandling där man i budgivningen kan ange vilka restriktioner man har på sitt bud. Så att jag säger att om jag bjuder på A och B men tilldelas båda två så kan jag ge ett lägre pris.